Hinne, var hoppar vi? Hola, madrina. Henne kom, henne kom, henne kom. Henne är toppe, är toppe. Var inte rädd, var inte rädd. Knock. Henne i. Henne, har du SMG ammo? Jag har 5. Henne, jag har 5 SMG ammo. Henne, jag har 5 SMG ammo. Kan jag få? Henne, jag är här, jag är här, jag är här, henne. 5 SMG ammo, snälla. Henne, snälla, jag har bara 5 SMG ammo, jag kommer dö. Åh, jag råkar, jag droppar mat till dig, så kan du vara snäll. Men hallå, kan jag få SMG ammo? Ja, tack. Äkta broder. Henne killar. Henne tar han. Bra. Ha, oh, henne, en till, en till. Död. Henne, kan jag få loot? Jag har ingenting på riktigt. Henne, snälla, tack. Henne, vad är mini-chills? Henne, jag dödade alla. Ja, okej, det. Henne, vad är minis? Minis? Muster high, I'm gonna like to try. Muster high, muster high.
En den sitter ikke inn, så vi ikke dør. And you're not here to give me to Rara. I sit every time. No mind to see if you dance this one more time. Oh boy, what I'm doing, bro. Say to me. Some trash. Yeah, and it. Pusha. Push them, bro. Come on here now. What? Okay. Khara. Man, that could be easy win. So I don't know how it's fair. It's easy to say, but it's never the same. I guess I kinda like the paper happy escapes. Oh, the handle reboot though. I'm going under this. Hey, handle me storming. Let them come in. Da, yes, sir. Knock out. Any knock out? Any knock out? What? My ultimate aim. My aim, bro. Literally. Khara! Henny, where you doing? Henny, where's some? Henny, where's some? Henny, where's some? Where's some? Draw, bro. Press. Whoa, dude. Okay, in circle direct. Han har 8 kills. In. Han, jag ska fiska lite snabbt så jag kan få floppen. Slurp fish. Alltså, in i cirkeln. Hej, de har båt. Hej, har du A-ramo? Jag bara 20 A-ramo. Tak, henne, in. Henne, vi är snabbare, det är lugnt. Jag flopper henne, det är lugnt. Jag tror jag kommer överleva. Eller inte, jag har ingen aning. Åh,
har du? Hur många medkits har du? Så jag vill inte dö i stormen. Det är ett bra game, så jag vill inte dö. Ingen stress, vi hinner henne. Gå för simning. Henne, vi överlever, det är lugnt. Ta med kit, ta med kit, ta med kit, ta med kit henne. Henne, inte ön, inte ön, inte ön. Yes, det är fredag. Du är halvkyr hemma. Henne, killa! Alltså, nej.